Ja, då är vi här med Robin Strömberg. Hur känns det efter matchen? Ganska surt. Tycker att en ganska jämn match sett över 90 minuter, men med tanke på att vi leder så är det ju ganska surt att släppa in ett så sent mål som vi gör. Alla kämpar oss lite och gör det vi kan, men tyvärr räckte det inte idag. Mm. Kan du berätta lite om ditt mål? Ja, jag tror Linus Dahl vinner bollen på mitten och avancerar framåt. Jag tror det är 3-2. Jag ligger lite till vänster och Limpan släpper ut bollen i perfekt läge. Och får en bra första touch och placerar in den med vänstern. Så det var skönt. Jätteviktigt för ledningen. Synd att det räckte hela vägen. Mm.